Nummer 6. Erik har en firma där han reparerar gitarrer. Arbetskostnaderna. Kostnaden fakturerar Erik med en fast avgift på 600 kronor och sedan 450 kronor per timme. Skriv en formel för kostnaden i kronor om en reparation tar x timmar. Ja, fast avgifter. Vi skriver som fast då, som konstant. Den ändrar inte sig. Så har vi kostnaden. Skriver vi kanske i, som står där. Och fast avgiften är 600. Och sen rörliga kostnaden är 450 per timme. Per timme. Som är x, större, x timmar. Det var den redan. Nu är man klar. Så vill man, om han arbetade en timme, så 600 plus 450. Och det var lite dyr arbete faktiskt.